Du måste ha protection-sensen på dig. Upp med Gunny, vi kör på. För jag poppar vingarna och pre-pottade. Måste varit defensive stance. Buffa Gunny när vi springer sen. Passa på att buffa Gunny. In på Oslo. Nu kommer vi verkligen behöva flytta nu. Ja, flytta. Kör på Och auto. så tar Ja, vi kör på. Kom en Edda springandes direkt till mig, fast jag inte gjorde något. Så... Står du kvar där så når jag precis din auto. Overcharge på mig. Jag står lite fel. Det är två Du på kör mig på igen. mig. Ta bollen du Lasse. Du kan dipsa här, lyckas. Tånta igen om du kan. Massa på mig. Vänta om det var massa, men en annan. Stackar. Overcharge. Jag fick bränna typ alla med stora eller min största CD där. Jag är lite klenare nu. På lightning sprider vi för och sen direkt in på bossen. Stackarn. Finns det en hymn? Den är precis utom. Du ska få. Whip. Flyttar honom då med nästa smäll. Hymna. 2 sekunder innan det. Jag står i pölar. Sprid för bollätning och sen direkt ihop. Och vi flyttar sen vid nästa smäll.
att det är short pause. Låt in och slå spring, spring, spring in. Ut för ball lightning och sen direkt in. Så. Nästa lightning upp snart. Och vi smäller den sen, då tar in han i mitten så dödar man där. Range, tänk att stå på max range nära era platser och har ju typ liknande sånt. Stackar vi den här gången? Ja, nu ska vi stacka, ja. Som vanligt. Så, stacka fort. Har vi kört för mig? Ta den vid lilla. Håller stackare. Bouncing bolts. Kalas och själv. Vi andra stackar. Nu har vi charge på mig. Bolla. Det är på mig. Okej, nu är det dags. Var beredda med få upp alla pots, BL, allting som gör ont helt enkelt. Sprid och sen in på bolla. Oh, no. Okej, jag poppar. Det är ont där. Sådana jävla vin. Tontar. Thunderstruck. Stack, stack. Tonta när du kan. Tänk på inte springa in på fel sida av rummet för att göra ont. Thunderstruck. Wall lightning. Tontar. Går det att få upp här in där? Tack, tack, tack. Tontar svart. Thunderstruck. Spring iväg lite. Wall lightning in och stacka. Wall lightning in och stacka. Tontar. Whip. Whip. Bra jobb hörni. Tontar. Yes! Sådär ja, snyggt. Fan vad bra jobbat. Mycket bra.